Hej, god morgon. Alltså jag ser ut som att jag har exakt samma tröja som jag hade i min förra video, men det har inte jag. Idag är det fredag, gud ändå. Det är inte bara en så himla bra vecka måste jag säga. Inte bara så himla rolig. Ja, vad har jag gjort? Ja, typ i måndags, då frostade jag av frysen. Äntligen. Det har jag ändå velat göra väldigt länge. För ni vet att jag blev totalt lurad när jag flyttade in här och hon bara, det är ingen frost i frysen, och så öppnade jag och så har den inte gått öppna. Och jag har mått psykiskt dåligt över det här varenda dag. Jag tänkte bara, frysen, vettet. Och sen, alltså tänk, jag har mått sådär dåligt. Och sen fick jag en kommentar. Så kanske det är så att du frostar av frysen. Jag tänkte bara, din jävel. Har du inte varit med om min historia? Min helvetes historia med den här jävla lägenheten. Va? Skäms. Och jag bara, jag kanske ska vänta tills det är minusgrader. Hon bara, släng maten där istället. Jag bara, alltså tror jag har råd att slänga maten i frysen? Okej, förlåt, jag ska inte börja vloggen med att vara aggressiv. Men jag blockerade henne. Nej, jag skojar, jag vet inte vad jag gjorde, kanske. Jag blockerade direkt när hon skrev, nu blockerar jag den, alltså. Så ska man inte vara på min kanal, otrevlig. Eller ska skriva saker om min frys. Nej. Panik. Jag ser till jobbet. Lite. Nej, men jag borde typ gå snart, alltså. Men ni vet, så här är det jämt. Och jag vill inte ha den här tröjan, känner nu. Jag har kli, panik. Men jag har ingen annan tröja jag har. Och jag har lockat håret på en hel vecka, så jag tänkte att det skulle bli lite kul, men så går jag på nu att jag har en tid att passa. Lol. 6.35, och det betyder att jag behöver gå. Mm. Ja, men det var som det som har hänt den här veckan. Frostfrysen, och sen just det, målaren ringde. Eller, ja, fan, om det var målare, vad fan det var. Tapetserare. Och äntligen ska de tapetsera. Fattar du hur länge jag väntar? Fast om 2 veckor då. Alltså jag hade ju hoppats att det skulle bli medan jag jobbade, för inte ville jag vara hemma med en okänd kvinna. Fattar ni, creepy. Det vågar inte jag. Och igår var jag på Skatteverket på en kurs om moms som nyföretagare. Om jag säger så här, det hade varit enklare om det var på hebreiska. Nej, men alltså det var sjukt svårt. Men också man känns ju inte på topp när man har då varit på jobbet en hel dag, så ska man då sitta en hel kväll. Skatteverket, det var som inte liksom ultimata kombon. Jag var helt jävla slut i hjärnan. Så jag tvungen tvätta håret när jag kom hem, så jag gick över lång skitsen. Så nu har jag sovit dåligt i veckan för att jag kliar så mycket på min hals. Alltså så sjukt är det. Vad fan är det för något? Är det ingen läkare som kan kolla och säga vad det är? Ibland brukar jag bli arg, bara sluta diagnostisera mig. Men därför att ni bara, det är cancer. Jag bara, nej, alltså, jag tror inte det börjar så. Ja, kanske hudcancer. Nej, jag skojar bara, nej men skriv inte det. Men, nej skriv ingenting, förlåt jag ångrar mig. Men alltså nu måste jag verkligen gå. Uppfattar ni, det här är min näst sista fredag på kommun. Feels like amazing. Nu kan jag säga vart jag jobbar. Kommun. Alltså nu har jag ingen annan intresse tillbaka. Oh shit, nu har jag stött min i kameran också. Alltså nu måste jag gå till jobbet, vi ses. Dagens everyday outfit, hästmössa som jag, eller det här är Fannys då, som hon hade nog med 10 år och gick på ridklubben. Vinterjacka, sexiga täckbyxor. Märket är Dobmos och Uggs. Notix, känner mig otroligt nöjd med outfiten. Det enda som är fulare än sån här täckbyxor, alltså det är täckkjol. Alltså när jag ser det, jag blir bara, vad tänker du? Sorry, men det ser väldigt konstigt ut. Fast det här är inte heller snyggt, men ja. Det är som en nedgradering. Nu måste jag gå, jag ser sjukt sen. Just. Känns verkligen. Det känns verkligen underbart att vara vaken den här tiden. På jobbet. Det är så kolsvart ute. Och det snöar som vanligt. Alltså det är så sjukt mycket snö här nu. I hate this motherfucking shit. Så jag tog en avbryta sändningen. Och så sjukt mycket bilar. Jag kan inte vara vaken någon den här tiden när jag är vaken. Kommer till. Då får jag fundera. Är klockan en timme fel? Nej, då borde det inte vara så här mörkt. Nu måste jag gå snabbt. Mina korta ben kan ta mig fram. Jag är redan less. Sluta fira idag.
får höra sen. Vi ses. Hejsan, nu är jag hemma från jobbet. Och jag fick sluta lite tidigare. Yippee! Alltså jag känner bara, jag börjar få faktiskt lite separationsångest från jobbet. Det är ändå som bara en stor trygghet att alltid bara gå dit varje dag, göra sitt arbete och gå hem. Och sen med kollegorna, alltså, jag tänker tanken bara, tänk mig aldrig mer kommer se de här människorna i hela mitt liv. Tycker jag om dem så mycket? Åh nej, jag hatar förändringar i livet. Och så är jag ändå rädd att jag ska känna mig ensam. Typ, ska jag jobba hemifrån och vara hemma ensam varje dag helt tyst? Bara. Jag är lite nervös, men det känns ju ändå fortfarande som att jag ska få jobba med det roligaste jag vet. Så. Jag har ju er. Jag får sitta varenda dag bara på Periscope. Nej, alltså jag hatar Periscope. Det känns som att det är så många idioter där, förlåt för ordvalet. Men det känns som alltid när någon är live, där är alltid någon dum. Man bara, kul, ja, kul vi har det här och kul stämning du bidrar till. Nej, tänk efter. Så känner jag lite. Nej men, ja. Nu har jag i alla fall kommit hem och påbörjat min stödkväll! Yeah! Nej men alltså, åh. Det känns så skönt, nu ska jag städa hela kvällen. Alltså jag älskar att städa och bara se att få ordning. Det ska inte vara någon fucking damm eller skit, utan jag vill ha det kliniskt. Det ska bara snöra alla grejer jag har. Nej, men all skit ska jag kasta och... Feels amazing, feels amazing. Isak och Theo borde komma hem vilken sekund som helst tycker jag. Men jag har redan hunnit köra igång en maskin och redan hunnit städa köket. Så nu ska jag fortsätta städkvällen! Alltså det här kanske inte blir så himla kul vlogg. Förutom om ni tycker att det är kul att typ kolla på städning. Det kan jag men. Eller rent hus, det är faktiskt ett väldigt bra program. Eller heter det så? Ja. Men jag har som inga planer för hela helgen, det känns så tråkigt bara. Jag gillar inte att vara helt planlös. Antingen så säger jag bara, jag är stressad för jag ska dit klockan 7. Eller så är det tvärtom, bara panik, jag har ingenting att göra, vad fan är det här för liv jag lever? Oj, ursäkta, nu fick jag demonisk röst. Alltså Isak har sagt en gång bara, det var, jag hörde röster. Alltså han började mer och mer säga att det bor spöken. Men jag har inte träffat en spöke på jättelänge. Kanske han kommer hem nu? Jag vet inte. Men nu ska jag fortsätta städningen. Vi hörs senare. Puk! Nej, inte tacka direkt. Ja. Nej. Theo! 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 Du fick tår i munnen, fattar du väl? Ja. Alltså, vet ni hur slut jag är nu? Alltså, åh! Jag har städat sedan jag slutade. Det var alltså klockan 4, klockan 16. Och nu är det 8:30. 16, 17, 18, 19, 20. 4,5 timme. Alltså, det är helt sjukt. Vad ska jag göra nu? Ska jag är helt slut i hjärnan. Jag har inget att ta det här i. Noll. Jag tvättar kudde, eller puffarna till köksstolarna. Så jävla bra. Så hänger vi in dem här. Och Issy låg bara i soffan hela tiden. Då skickade jag iväg till slut. Jag bara, men far är från. Då får han direkt på fest. Jag bara, jaha. Han har inte så mycket hjälp. Han är inte så bra att städa faktiskt. Även om han har sämre kvaliteter. Nu ska jag hem till mamma för en liten paus. Jag tänkte måla naglarna faktiskt. Och ta med Theo. Hur är det? Jag vet att du inte gillar din overall. Men du måste ha den här, annars fryser du ihjäl, älskling. Hallå? So, let's go to my mother. Alltså den här finnen, den kommer från ingenstans. Det är större än en böld och nu är det som världens största sår. Tror ni det är kul? Nej. Och nu är klockan typ 11. Nu har jag äntligen lagt mig i sängen. Alltså så jävla trött. 04:45 i morse klev jag upp. Och ja, det har varit en sjukt jobbig vecka på jobbet.
ja, den här städdagen, städkvällen, tog verkligen koll på mig. Jag kände att jag skulle egentligen typ behöva sova till ett imorgon eller något, men I got a work to do. Men jag vet inte vad jag ska spela in för videos. Jag frågade på min blogg, så jag hoppas att imorgon när jag vaknar har fått några bra tips. Annars har jag som inget mer att säga. Jag tänkte bara, jag kommer tillbaka imorgon lite mer energifylld, uppdaterad och sexig. Nej, jag ska bara. Godnatt. Hej och välkomna till Anorexia. En podcast som handlar om det namnet låter som, om man säger det högt. En läxa om anorexia. Hej. Hej. Det är dags för frågepodd nummer två. Nummer två, ja. Mm. Och vi tänker att vi kör på samma sätt som vi gjorde i det förra avsnittet. Fråga nummer ett då. Vad upplever ni var svårast under tillfriskningsprocessen? Allt. Ja. Men alltså, i början så trodde jag ju inte att det skulle gå. För att det var så mycket utmaningar och det var så mycket ångest och tårar. Att det kändes som att det var bara jobbigt. Mm. Det kan inte komma något gott ur det här, tänker jag. Nej. Okej, hörni, jag måste... Oj, det lät inte som jag som jag... Okej, hörni, det kändes som att jag var med... Jag vet inte vad jag höll på med. Hej. Och jag tänkte väl bara... verkligen tipsa om den här podden som jag precis lyssnade på. Anorexia. En läxa om anorexia. Alltså ni vet ju att en gång i en video så berättade jag lite om mina ätstörningar. Och alltså jag är inte så bra på att prata om det. Jag tyckte fortfarande det är jobbigt att prata om. Jag tyckte att, alltså att jag skulle lyssna på den här podden tyckte jag verkligen var jobbigt. Bara gud, play that. Nej men alltså när man lyssnar på den, det känns ju bra. Och de är så jävla kloka och smarta de här tjejerna. Så därför tänker jag bara tipsa om den, verkligen. För det var faktiskt en tjej som skrev till mig på Snap bara, att hon jobbar med unga tjejer. Och hon bara, det är flera stycken som typ har vågat söka hjälp efter att ha sett din video där du berättar om dina ätstörningar. Och när jag hörde det, alltså då bara, alltså det kommer tårar. Alltså, så alltså, att höra att min video kunde hjälpa andra som har också haft samma problem. Alltså det kändes det största som hänt i mitt liv typ. Men som sagt, jag är inte så bra på att prata om det. Så jag tycker att ni ska lyssna på den här podden. För de är verkligen, alltså de är änglar sända från ovan som jag skrev på min blogg. Ja, verkligen supertips. Men alltså min hals, alltså vad ska jag göra? Ja, nu vill jag byta samtalsämne. Det är oftast det jag brukar göra om den är jobbigt. Då vill jag byta ämne. Nej men alltså, jag vet inte om det syns i kameran, men jag är röd hela här nu. Såren är typ borta. Ja, nu har det blivit lite värre igen. Och jag vet inte vad det är. Jag vet inte vad som har hänt med Sandra sen. Jag vill inte få på min vårdcentral, sa jag det. Ja, nej men skitsamma. Jag ska byta vårdcentral och nu ska jag byta till en som verkligen alla tips om. Bara, du måste gå på den här vårdcentralen. Och sen, ja men alltså det är verkligen så här. Igår kväll. Då visste jag bara. Nu ska jag busa mig. Även fast jag tänkte bara, det borde väl vara typ det absolut sämsta man kan göra när man har otrolig, alltså irriterad hud och typ så här klia i sinnet. Och bara, jag tar bus. Som bara, hela natten typ, så det kanske är därför det är så här just nu. Min gud. Alltså jag vet inte vad jag ska spela för video just nu. Vad fan ska jag spela för video, jävel? Jag kanske ska fråga på Snap. Hallå, hej. Alltså jag har ingen egen fantasi idag. Jag vet inte vad jag ska spela in för video. Kan ni hjälpa Sandra sen? Snappa mig. Sådär ja, hoppas någon svarar. Oj, två svar direkt. Gud, jag kanske ska ligga där och gå på. Nej. Min matta här köpte på Rusta för 199 kronor. Stygg sex singel, den filmen. Att det alltid såg när den var små, men jag tänkte bara, det kan inte så lämpligt. Det är ganska mycket sex appeal i den filmen. Men då gör jag en. Så här, 22, 28. Jag tänkte att jag ska göra en sån video. 22, 28. Fast nu är det ju 22, och nej, 28. Okej, nu ska vi se om vi får några bra svar. Testa starka saker, nej.
tyvärr. Visa dina klackar, smor i själ. Alltså inga ätvideos. Spela in bekännelsevideo eller saker vi inte visste om mig. Alltså sådana är jävligt roliga, men jag vet inte vad fan jag mer kan berätta. Alltså jag känner bara, berätta alla grejer så kommer jag typ åka ner i fängelset. Eller typ såhär, få... Alltså det var en grej jag tänkte berätta såhär, skitkul. Och Isak bara, du kan inte berätta det. Jag bara, jaha. Och det är inte så bra, du kan få folk efter det. Jag bara, va? Maffian eller? Nej, inte maffian, men kanske... Jag tänkte ju nämna någon annan. Det vore väl vara cool. Kajsa Storytime. Eller en gång tänkte jag Storytime. Aj, jag fucking nappa. Och sen spelade jag in den, och den klart och allting. Sen bara, där kan inte jag publicera. Jag tänkte bara... Alltså det var så mycket... Ja, fylla och killar. Alltså jag är så rastlös, jag vet inte vad jag ska göra idag. Jag vet inte vad jag ska spela för video. Jag vet ingenting, jag vet inte vem jag är. Jag vet inte vem som födde mig. Jo, det vet jag, men inte så mycket mer än det. Och jag tänkte bara spela in favoriter video. Men alltså, jag kan komma på vad jag har för favoriter. Och det känns... Jag vet om många typ gillar de videosarna, men jag vet inte. Jag vet inte. Alltså det vore kul, men då säger jag bara, då får jag några ovänner. Jag bara, men jag skulle ligga med Hasaro eller Leif GV. Och jag bara, Hasaro. Så kom Leif GV och jag bara, du jävel, du snackar skit om mig. Sandra, den där skitungen från Norrland. Pratade om att hon hellre ville ligga med Aro än med mig. Tänkte, vad fan. Tror hon kommer sitta inne för det. Ja, det var inte lite va? Bakmat. Jo, men alltså jag ska göra bakmatvideos när jag har slutat jobba. Men just nu så måste jag bara göra någon snabb makeup tutorial. Men jag har ju redan make-up med. Bästa sminkprodukter. Ja, men det kan jag ju typ göra. Lookbook favoritkläder. Alltså lookbook. Är det bara att man sån här bara gör, visa musik och typ visa kläder? För i sådana fall, boring. Sorry, men. Jag är inte så mycket. Jag gillar ju att prata och... kommunicera med olika personer. Nej, jag skojar bara, jag kommunicerar inte med någon människa. Aj! Alltså mitt hår var helt strävt efter senaste tvättningen. Vad fan berodde det på? Alltså, nu spelade jag in en busringningsvideo. Alltså, det var så sjukt kul. Så det där gör jag gärna varenda jävla dag. Men alltså, seriöst, jag skrattade så mycket. Och jag hoppas att ni också tyckte det var kul. Nu vet jag inte vad jag ska göra. Städa lite grann och sen har jag inga planer. We'll see. Undrar hur länge Isak ska vara pika? Alltså, jag kan inte ha halsband, alltså ni ser ju hur rart det är sig. Jag måste gå hem på kräm. Men vi ses sen. Jag är uttråkad som fan. Och vad kan man göra då? Jo, prova outfits. Det är typ det jag jämt gör när jag är uttråkad. Så det är tips. Jag ska väl fortsätta med det antar jag. Nu har jag typ lyssnat på allt det går att lyssna på och jag slipper det. Vad gör man då? Som att vi sitter och verkligen... typ tittar in i varandras ögon och är så förälskade i den här staden som vi har varit jättelänge. Och allt vi pratar var med en nyhetskanal på sin mobil. Där han säger att ja, det har varit skottlossning. Typ, undrar om man kan klippa i den här tiden. Du vet när man blir lite chockad. Och alltså absurd komisk situation. Eller komiskt absurd snarare, såklart. Jag provar. Hej och hallå. Va? Har jag superbatteri? Men gud ändå. Ja, det är för att jag busar in det så jävla mycket. Nu har vi i alla fall bestämt att vi ska åka iväg med Karen en stund. Typ fara på affären och Isse ska köpa en pizza eller något mer och ta det. Men han ska köpa det så jag ska följa med i alla fall. Så see you later. Ja, en liten chili cheese också. Pizza. Ja. Ja, och cola. Ja. Fanta skulle du ha. Nej, Fanta sa jag. Fanta. Ja, drömmen. Tack. Hur jag följer med, annars har du fått Coca-Cola. Det här är inte gott. Du hatar Coca-Cola eller vad? Oj, vad rätt ljus. Men det är för att bromsljus. Vi står i en drive-in. Vi är i drive-in-korsningen. Vi har vinterjackor och täckbyxorna på. Den är jämbit i frysen, bilen. Och jag har slut batterikameran. Sen vet jag inte vad jag ska göra. Jag håller på att kolla på en trainer. Trainer? Jag menar trailer. Och en biofilm som såg konstigt ut. Så jag vet det. Kanske för till Tanja och Theo. Ja. Ät inte på jackan eller vad gjorde du? Jag gömde mig. Hej då Isak. Va? Hej då. Hallå. Vet du vad den kostade? 21. 21 kronor.
Kommer du äta upp allt? Ja, annars får du chili cheese. Du älskar dem. Det gör jag inte. Jo, eller får du moset. Alltså hur kan du ta mos till hamburgaren? Det är det sjukaste jag har hört. Det är gott. We get it almost every night. When that moon is big and bright, it's a supernatural. Hey, time for an update. Nu har jag laddat kameran. Och halsen kliar. Nej men alltså, vi har haft väldigt svåra beslut. Men vad ska vi göra? Men vi får till Fanny Theo, vi får på bio, vi får på fest. Alltså vi får verkligen tänka på allt. Men sen bara, nej, vi tar en hemmamyskväll. För det har vi typ aldrig. Och nu har jag faktiskt hittat en film som verkar skitbra. Det är Vatican Tapes heter den. Vatican Tapesen. Men det verkar sjukt bra så här. Men så då vet ni, alltså det blev som bara mys och som var också jävla kallt. Annars bara, ja men kul att gå på bio, men nu är som bara vägen dit känns jävligt lång just att det är så kallt. Och jag hatar det värsta är när man kommer ut från bion. Då har man som gosa in sig, man så här trött, bara, åh nu ska jag inte ens sova. Och sen ska man då gå ut i kylen för att ta sig hem, det är det jobbigaste med bio. Så jag är ganska nöjd här hemma förutom den här lilla jävla soffan. Nu längtar jag mer än någonsin till vecka 51. Då kommer den jäveln, alltså soffan. Åh, det ska bli så bra. Nu ska jag se den här. Alltså jag är så sjukt trött. Jag vill gå och ta bort sminket. Jag vill ta en ögonfrans. Jag orkar inte heller. Då vet ni, här är det mys. Tänd ljus och så. Jajamän. Men nu ska jag playa. Så vi hörs kanske lite senare. Alltså nu mår hon inte bra. Alltså, man skulle haft lite vigvatten hemma, det tänker jag jämt. Drog han? Okej, okay, han ska hämta ett nytt vapen. Oh shit. Alltså, oj oj oj. Wow, vad gör den här kudden här? Prydnadskudde. Förstär. Nej men alltså jag hann se klart hela filmen. Sen kom Issa typ efter texten och bara hallå. Och jag bara nu din jävel. Vi skulle ju se film. Men sen hörde jag på en annan film. Gone Girl. Och då somnade jag efter en minut. Det var skönt. Alltså det var typ första gången jag såg på en film och bara var helt avslappnad. Jag har inte varit på rå länge. Det var sjukt skönt. Och så sen var jag somnade på Issa när han kom. Åh gud, så skönt och bra. Nu har jag förflyttat mig till sängen för jag vaknade. Och klockan är typ 12 så nu ska jag gå och lägga mig. Isak ska se klart filmen men jag kommer på att den är typ 3 timmar. Jag bara, Isak den är 3 timmar lång. Han bara, ja men det gör inget. Exakt sådär gick vår konversation. Men så jag ska sova nu. Because I love to sleep. Och jag tänkte kliva upp tidigt imorgon. Som tusan, typ 7. För att jag ska hinna redigera. Innan jobbveckan startar. Min sista jobbvecka. Panik. Panik. Imorgon är det första. Och jag och Fanny ska träffa våran far nästa vecka istället. Jag tror Fanny jobbade. Som hon jobbar jämt. Men Issa skulle hälsa på sin pappa. Och han ville att jag skulle följa med. Så det är väl typ planerna för imorgon. Okej. Godnatt. Hej alltså gammaran. Alltså mitt sår, inte kul. Men nu har jag suttit och spelat in min busringningsvideo. Och jag måste säga så här lite i efterhand. Att, alltså det var jättemånga som jag försökte ringa som inte svarade och sådär. Men en video var ändå 17 minuter så det är kanske lika bra. Men jag är inte helt nöjd med min prestation. Jag tänkte jag hade kunnat luras lite mer och så. Men, ja men hoppas ni tycker det var kul. Jag har i alla fall skattat jättemycket nu när jag suttit och redigerar. Så jag tyckte det var sjukt kul att göra den här videon. Min hand är lite välbusad va? Men jag tyckte det var sjukt kul att göra den där videon. Det här är när jag ringde sexlinjen. Alltså jag skrattar ju så här skit mycket. Och typ, alltså jag driver ju ändå med han. Men sen så skrek jag att han var dum i huvudet.
Eller vad sa han? Typ att han ska söka hjälp. Ja, det var ju bra. Vi mot Anders. Vi mot Anders. Men alltså, nu är jag typ redigerat klart. Klockan är 9. Det känns så bra. Nu ska jag ta en dusch och sen makea mig. Vad skönt att inte vara bakis. Man kommer alltid på det så här. Om man inte festar på en helg, sen kommer man på det. Sen vill man typ aldrig festa igen. För då vet man absolut underbart liv det är att inte vara bakis. På måndagen är man pigg. Jajamensan! Annars när man är bakis i 2 dagar på måndagen. Man bara, fuck this. Fucking life. Fucking life. Okej, men vi hörs sen. Alltså sån här sminkning gillar jag. Alltså när man inte har en eyeliner. Det är det nya liksom. Men man känns lite mer sexy looking. Jag får lite mer sexigt öga tycker jag då. För annars blir jag extremt stora. Jag har en ganska stora ögon. Så ibland kan man känna bara, alltså, jag orkar inte ha så himla stort öga idag. För det känns som att eyeliner, då markerar man som det ännu mer. Eller blir ännu större. Eller, det är helt ute och cyklar. Men det känns som att det blir som mer lite så här. Smice. Va? Vad sa du? Att det blir sexigare ut än eyeliner. Eller att jag har otroligt stora ögon. Ja. Va? Schysst! Och den här highlighten. Oh my fucking god. Det är den här som jag pratade om typ nyss. Som jag har nyss börjat använda. Men den var lite väl. Klar. Nej, okej, håret är väl inte så klart. Men... Isak, du kör skitsnabbt på 30 väg. Nu har jag äntligen tvingat med Skalman på utflykt. Där vi ska på stan. Yippee! Glada familjen, hallå! Du får tanka den här gången. Nej, Isak, jag vet inte vad man gör. Jag kan göra det. Tala. Nej. Men gud, Isak! Du kan inte släppa så mycket! Du vet hur mycket panik jag får. Vi ska typ på stan typ så här, köpa batterier och så. Alltså, gör inte. Jag har glömt börsen-tricket. Det är du som brukar göra det. Det är du. Jävla jävel. Kalla mig inte så. Kolla den här fina arenan. Okej, ja, vi är på stan och kollar. Liten kan man köpa. 99. I don't want a lot for Christmas. There is just one thing I need. Hejsan, hejsan. Det var ett tag sedan. Sen såg vi på stan och sen får vi hem till Isaks pappa och sa bara så här att grattis på fars dag, jag får en bulle. Så då var vi där en stund. Sen kom vi hem och sen har vi inte gjort så mycket här hemma, ätit middag. Men nu har jag typ redigerat klart det mesta där, men nu har jag typ redigerat klart det mesta. Jag tänkte hinna klart med, så nu ska det nog bli en omgång av håret. Alltså det är inte bra, för jag duschade ju i morse. Men nu ska jag duscha. Och nu ska jag duscha. Men nu duschar jag bara kroppen. Och nu tänkte jag bara, men alltså nu vill jag verkligen duscha håret. Men jag är ju torr som en jävla torr lök på hela min hud. Och jag tror ju inte det är så bra att jag duschar då hela tiden. Jag brukar inte göra det hela tiden. Men så 2 gånger på en dag, det är inte bra. Men jag har så otroligt mild tvål. Om ni vill, verkligen vill veta vad jag har för tvål. Alltså jag kan inte berätta det. Då blir det så här konstigt vlogg, alltså förlåt. Nu är klockan 6 och vi väntar på att vår son ska komma hem och att Fanny ska komma med hem. Sen ska vi gå ut på en romantisk promenad, eller vad säger du, Isak? Va? Nu ska jag i alla fall hoppa in i duschen, så vi hörs efter det. Hej då, tack för nu. Skull, en liten vit kanin med en rosett så röd och fin. Hans hus, det är en stubbe och han har ett morosland. Och fast han springer snabbast är han väldigt rädd ibland. Lille skott, springer snabbast. Rädd för solkar och banditer, Captain Buster och hans bus. Rädd för hemska djur som biter, rädd för övergivna. Ni duschade ute på kvällspromenad. Det är ganska skönt ute nu. Så länge man har täckbrädan på liksom, då klarar man allt. Skönt med lite frisk luft innan man ska sova. Nu är klockan typ 8, så vi är snart hemma igen och då ska jag typ gå och lägga mig. Hej mammas hjärta. Hallå, är du trött kille nu? Ja. Alltså det känns så sjukt bra att återförena med min älskling. Den är det bästa jag har. Den underbaraste hunden man någonsin kan önska sig. Alltså den är verkligen det. Alltså jag går inte förklara hur underbar den är. Nu är jag redo för min sista jobbvecka. Och vad mer ska jag göra i veckan? Ja, typ. Jag ska på stan någon dag. Så ska jag Isse kolla på tapeter. Det var det. Ska jag tvätta. Åh, längre det ska jag tvätta. Åh nej, alltså jag blir beroende av att tvätta. Hej då. God natt, min skatt. Det är riktigt. Det var så gott. Jag försöker dikta lite. Sandra Lindahl.